Tycker att det är alldeles för få priser som delas ut på den här galan. Det ska vi ändra på nu. Priset kategorin årets tråkigaste man går till Malte Jonsson från Ödeshög. Gratulerar Malte. Ja? Kan vi få lite prov på något tråkigt kanske? Åh, oh, lysande! Tack ska du ha, tack ska du ha! Årets långsammaste person går i år till Tommy Bertilsson från Sundsvall. Varsågod! Ja, ja. Men det var själva. Årets långsammaste person Tommy. Grattis. Varsågod. Priset i kategorin årets mest orytmiska person går till Leif Göran Borg från Åmål. Gratulerar Leif Göran. Kan man få se ett smakprov? Ja, ja. Jag solen kommer en snart. Tusen min som... Tack så mycket, en värdig vinnare. Landsinligt. Tack så mycket sa jag, en värdig vinnare. Landsson Tuls och du lum lum lum. Tolmoko, det ser hontan. Ja. I kategorin årets mest obegripliga dialekt har vi en vinnare och det är Leif Börje Niklas Olofsson ifrån Karlstad. Alltså vad är det nu bra tid? Vinnare i kategorin årets mest obegripliga dialekt går till Ragge Koldenius ifrån Kristinehamn! Gratulerar Ragge! Jag vill se mig jävla till dem! Jag kan se mig jävla till dem! Jag ser mig jävla till dem! Och alla dem! Jag vet inte! Jag har tappat den där fan! Vinnare i kategorin årets mest obegripliga dialekt går till Ragge Koldenius ifrån Kristinehamn. Alltså vad är det nu? Vad kan jag säga om? Ja, grattis! Vilka lammar jag känner. Hon har så tillhör som jag har till. Jag vet inte. Alltså vad är det? Det är så jävla vad jag har som. Okej, kör. Ja, jag rullar. Vinnare. Vinnare i kategorin årets mest obegripliga dialekt. Vinnare i kategorin årets mest obegripliga dialekt går till Ragge Koldenius från Kristinehamn. Grattis! Jag ska vara det som var lösen. Ja, eller? Jag ska säga det. Ja, grattis! Jag ska vara det som var lösen. Kanske.
Jag vet inte. Det blir ett fler frysestick nu. Alltså, jag fattar inte ett dugg. Hej då. Alltså, vad kallt. Hej då. I kategorin årets sämsta buktalare har vi en given vinnare. Peter Posse ifrån Årgäng. Grattis, Peter. Tack ska du ha. Ja. Tack ska du ha. Ja, varsågod. Kan vi få ett litet smakprov på din uselhet? Jag heter Peter. Och jag heter Petra. Ja, du är en värdig vinnare. Grattis. Tack ska du ha. Kan du ha på priset? Nej, det här ska jag behålla själv och ha i bokhyllan. Vad du är dum mot mig. Han är rolig! Han är så fantastiskt rolig! Och hon, vad hon är för något. Tack så mycket! Vinnaren i kategorin årets mest meningslösa trollkar är... Börje El Soso Magico! Ifrån Degerfors! Grattis! Du kan visa något... Fantastiskt dåligt trix här. Grattis! Hej då! En stick nu. I kategorin årets mest entoniga låt har vi en fantastisk vinnare i år. Det är Torbjörn Tyrolfsson från Skövde! Grattis! Tack. Kan man få lite smak? Om du har ett äpple vill du dela det med mig eller vill du ha det hela äpplet för dig själv? En liten fråga, får man tåla? Det är fantastiskt. Om du har ett äpple vill du dela det med mig eller vill du ha det hela äpplet för dig själv? En liten fråga, får man tåla? Det är fantastiskt! Tack ska du ha! Tack ska du ha! I kategorin årets djupaste person har vi i år en otroligt fantastisk vinnare, nämligen Lennart Lennartsson ifrån Lennartsfors! Grattis, Lennart! Mörker! I kategorin årets djupaste person har vi en fantastisk vinnare, nämligen Lennart Lennartsson ifrån Lennartsfors! Grattis, Lennart! Mörker. Gråa dagar. Likvaka. Katastrofen. Oh.